Martin Falkeborn, man skulle kunna säga att du var gladast i måndags när allsvenska kontraktet säkrades. Kan du beskriva känslorna? Nej, såklart. Det var väldigt skönt att vi gick upp till allsvenskan och ja, jag var väl glad som alla kanske. Hur gick firandet till? Oj, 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 du vill ni inte veta va? Nej, men det var väldigt vilt faktiskt. Det var såklart en jätteskön känsla att vi gick upp till allsvenskan. Och ja, det var väl som alla andra firandet när man går upp. Att det var lite fest sådär på kvällen och sen avslutades det väldigt bra på en fin bar. Värnamo väntar i sista matchen i Superettan 2012. Hur ser du på det motståndet? Jo, det är en tuff motståndare. De gillar att spela fotboll och jag tror det blir en väldigt bra match. Två spelande lag och kanske blir många mål från vår sida och ska vi försöka hålla tätt också. Sista hemmamatchen är också sista chansen att visa upp sig för hemmapubliken och skapa lite show för dem och locka tillbaka dem. Blir det show upp mot Värnamo? Jag lovar, om ni kommer till matchen så kommer ni se en stor show från vår sida.